Idag är det den 18:e inspelningsdagen och här bakom håller vi just nu på med en otroligt känslig bilscen. Kamera och action! Det är att ta det svarta tyget. Ja. Och om man kan sätta upp liksom lite bara här. Mm. Så att man får ner lite stryk ifrån såna här ljusa saker så slipper vi flytta på det. Fan vad häftigt, jag skulle vilja ha en sån här maskin hemma. Nej. Folk som inte lyssnar på mig. Så jag får du få fast käften på honom då. Jag får köra. Så är fan läskigt. Det är därför vi skriver, förstår du Amanda? Ja, det är något psykopatiskt med sådana som oss. Ja, gud ja. Att man vill ju få ut det man känner egentligen. Ja, precis. Det är bättre att du skriver än att du gör det i handling. Mm. Och nu har Milla kommit igång mig. Jävla psykopat. Fattar du vad du har utsatt mig för? Låt. Det känns bra. Vad gör vi? Kan du förklara? Vi tar död på min karaktär. Vi måste få åt den här råa grejen att det känns jävligt obehagligt. Verkligen. Men det var ju som du sa igår på Facebook, just att man behöver se till så att den blir väldigt obehaglig. Mm. Man börjar filmen med att se liksom ett jävligt brutalt mord. Mm. För sen allt eftersom i filmen så får man se mindre och mindre av just ritualmorden. För det har man redan sett i början. Jag har satt upp mörklagt garaget och satt upp windscreenen. Just nu är ju ljusfixare, kan man säga. Så det ser bra ut när bilen åker. Omar, kan du berätta för mig vad du gör här? Jag ska skaka på en bil. Så det ser ut som att den rör sig. Men det är kallt. Åh, du gnäller för mycket. Ja, ja, ja. Har du ljusinslag? Är det inte en för mig? Nej, det kan jag få, men det kan vi ju lätt avhjälpa. Det vi har gjort den här helgen är hela introsekvensen till filmen. Där vi har filmat offer nummer 2 och den mystiska skuggan då, som har torterat och mördat henne. Så att det här kommer bli förtexten till filmen och vi hoppas att, eller vi vet att det kommer bli en riktigt intensiv och bra början på filmen.